funderat på hur kallt någonting kan bli? Hur ljud ser ut? Eller varför lussebullar blir så fluffiga? Vad det är friskt ute idag. Eller vill du veta mer om kemin bakom fyrverkerier? Eller fysiken på en lekplats? Får du se hur det sugs in? Eller är du bara intresserad av naturvetenskap och teknik och skulle vilja veta mer? Då ska du klicka in på LTHs julkalender från 1 december till julafton och följa med oss när vi tar reda på allt det här och mycket mer.